Hej allihopa! Jag heter Diana och välkommen till viewneo tutorials. Idag ska vi prata om Google Kalender Pluginet, där du kan visa upp alla dina evenemang eller möten som du har planerat för idag. Så först går vi till våra spellistor. I det övre hörnet ser du ett plustecken. Klicka här. Du kommer att se plugins och här hittar du Google Kalender. Så först och främst måste du faktiskt köpa det här pluginet och sedan logga in med din information om du vill visa vad som faktiskt är planerat för dig idag i dina Google-kalendrar. Och här kan du skapa ett namn. Vi kan till exempel kalla det dagligen. Vi kan välja en tid för evenemanget. Vi kan välja våra kalendrar. Jag kommer att välja min e-postadress. Och vi kan visa hur många möten, hur många evenemang vi vill visa per sida. Jag kommer att välja det maximala, alltså 10. Du kan byta språk från engelska till tyska och du kan också välja någon typ av logotyp som du vill visa där. Klicka sedan på skapa. Och här kan vi se vad jag har planerat för idag. Det var allt för den här videon. Tack för att du tittade och vi ses i nästa video.